Då har jag ett månadskort som kostar 750 kronor och priset kommer att höjas med 12%. Vad kommer månadskortet att kosta efter höjningen? Ja Då tittar vi på hur stor blir den här höjningen Och Då gör jag om 12% i decimalform. Då blir det 0,12. Och så sen så multiplicerar jag det här 0,12 med 750. Och Då får jag det till 90 kronor. Så höjningen här då den är 90 kronor. Om månadskortet från början kostar 750 så blir det nya priset då blir 750 adderat med 90 lika med 840 kronor.